Hej och varmt välkomna ska ni vara till denna speciella vinnarfilm. Vi ska denna vecka och följande 12 veckor gå igenom de 13 grundprinciperna ur Napoleon Hills mest berömda verk. Bestseller, Think and Grow Rich. Den som på svenska, eller i den svenska översättningen blir Tänk rikt, bli framgångsrik. Och man kan säga att det här är lite som en bibel för framgång. Det vill säga, vad bör man göra eller vad man bör göra för att bli framgångsrik. Och det handlar minst lika mycket att tänka rätt och att tänka i rätt banor snarare än att rent praktiskt utföra några moment. Det här är ju så att säga som en guidebok för att guida in på framgångstänk och rikedomstänk. Så jag tänker i termer av överflöd och rikedomar istället för brist och fattigdom och knapphet. Mm. Och då ska vi berätta lite om den här boken. Vars huvudsyfte egentligen, eller vad ska jag säga, ledord egentligen, när du blir det som dina tankar domineras utav. Mm. Och det här boken, eller den här boken i sig. Vem var egentligen han, Napoleon Hill, han som skrev den här bästsäljaren? Ja, innan jag berättar det så skulle jag vilja säga så här. Det finns så mycket böcker idag som handlar om hur du blir framgångsrik. Och den här kom ju ut 1937, tror jag det var. Och det har ju skrivits väldigt mycket efter den här boken gavs ut. Och de flesta skulle jag säga är på ett eller annat sätt influerade av den här boken. Men det som skiljer sig från den här boken från många andra är att här pratar han om vikten av att man ska tänka rätt. Det handlar helt enkelt om att mata sitt undermedvetna och sitt medvetna sinne med rätt tankar. Positiva tankar framför negativa tankar. Medan många andra framgångsböcker handlar ju om att man lyfter fram personliga egenskaper och dygder och sånt. Och det är klart, de är ju viktiga. Men utan att du tänker rätt så får du inte samma framgång. Men om vi ska gå över till vem Napoleon Hill var. Han föddes 1883 tror jag det var. Och han dog 1970. Han skrev den här boken. Men den hade inte det namnet från början. Think and Grow Rich. Utan den hette Law of Success. Det vill säga lagen om framgång. Och den var i flera band. Och tanken var väl att det skulle vara ett samlat verk av vilka egenskaper och vilka metoder, hur blir man framgångsrik helt enkelt. Med att få pengar eller vad man än sätter framför sig att man vill nå som mål här i livet. Och Napoleon Hill, det tog många år för honom att skriva den här boken. Här berättelsen som han själv vill göra gällande stämmer då, och det kanske den gör, det är att han fick den här uppgiften från Andrew Carnegie, som var dåtidens, han var näst rikast i hela världen. Han var ju så att säga industrimagnat, han ägde ju Pittsburgh Steel Corporation som var USAs eller Amerikas största stålverk bland annat. Va? Han påstår att han hade ett möte med honom, och på det mötet när han skulle göra en intervju med honom, som han då skulle sälja den artikeln för att tjäna pengar till sina studier, så fick han istället ett uppdrag av Andrew Carnegie, och det var att ta fram en bok om framgång. Och att det är någonting som skulle ta många år, typ 20-30 år att skriva, och det kanske var så att Napoleon Hill skulle bli känd för boken kanske först efter sin död. Och till viss del fick ju Andrew Carnegie rätt. Men man vet inte riktigt om det stämmer. Det finns inga bekräftade källor på att han verkligen träffade Andrew Carnegie. Men det spelar ingen roll. Boken har hjälpt väldigt många människor. Den har getts ut i runt 100 miljoner exemplar. Och den säljer fortfarande väldigt bra. Den har översatts till över 100 språk. Så att det är verkligen en bibel när det gäller att visa hur man ska bli framgångsrik i livet. Och för mig personligen så har den här boken betytt hur mycket som helst. Den är så viktig. Och den här boken kommer jag att studera resten av mitt liv. Och det handlar inte bara om att bli framgångsrik i betydelsen att få mycket pengar. Det handlar om att nå de mål som man har i sitt liv. Att få ett så bra liv som möjligt. Att hela tiden växa och utvecklas som människa.
Och den här boken, den är, det är den bästa bok jag läst i hela mitt liv, kan man säga. Jag hade en annan bästa bok innan. En bok skriven av Dale Carnegie, Hur man vinner vänner och inflytande. Men den här är så mycket bättre. Så den är verkligen att rekommendera. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd. Jag har själv läst den. Mm. Första gången jag läste den, det var 3 år sedan. Mm. Den fastnar inte lika mycket då, utan det är verkligen när du först läser om den och går in lite mer på djupet, det är då du faktiskt börjar ta till det. Så rekommenderat till ni som inte har läst den här. Läs den en gång lite mer snabbare, men läs den sen djupare och ha den alltid hemma. Det är ett råd och gå igenom. Alltså vi behöver ju idag skapa en form av framgångskultur bland ungdomar, entreprenörer och människor. Vi har fått ett samhälle där det är väldigt mycket centrerat kring en förlorarmentalitet. Och det har du och jag pratat om innan, vi ska inte prata mer om det. Men det är därför det är så viktigt att vi går igenom de här principerna. Det är ju 13 principer i boken och vi kommer titta på den första nu, den de begär. Men sen är det lite andra saker också. Boken avslutas ju med en tydlig manual på slutet. Om hur du konkret ska göra för att implementera den här kunskapen i ditt liv. För att det faktiskt ska innebära att du får ett mer framgångsrikt liv. Och innan han tar upp de här 13 grundprinciperna som vi ska gå in på snart, så tar han ju i bokens introduktion, introduktionskapitlet alltså, upp det här med att det är tankens kraft och den styr ju vad vi blir. Så att säga, för att bli framgångsrik måste du redan på ett tidigt stadium bli framgångsmedveten. Det vill säga tänka på framgång och ha framgång som så att säga tar upp ditt sinne. Är det inte så? Och vice versa. Så är det absolut. Ja. Vi kommer ju att gå igenom lite mer på djupet i en av de här principerna som kommer senare, som handlar om det undermedvetna, och ett annat som handlar om hjärnan. Men kort och gott kan man säga att vi har ju ett medvetet sinne och vi har ett undermedvetet sinne. Mycket av den informationen vi tar till oss hamnar i det undermedvetna. Om vi väljer att tanka oss med mycket positiva känslor och inte lika mycket med negativa känslor, så kommer det leda till att vi får ett positivt resultat eller ett negativt resultat beroende på vad ditt sinne, majoriteten av ditt sinne behärskas av. Så om ditt sinne är mycket positiva känslor i ditt undermedvetna och ditt medvetna, då får du också ett bra resultat. Så att det är det han menar. Försök att styra dina tankar. För det går att styra dina tankar. Han menar ju till och med på att det är det enda du egentligen kan styra över. Dina egna tankar. Alla gör ju inte det. Men du kan lära dig att göra det. Och du kan bli riktigt bra på det. Det vill säga att ibland stänga ute en allt för mycket negativa tankar. Du väljer ju vad du läser. Du väljer vad du tittar på. Du väljer vad du gör. Att ta in så mycket positivt som möjligt i ditt sinne skapar ett positivt utfall. Exakt. Och kolla bara runt omkring dig. Kolla på de här bittra, negativa människorna. Får de bra resultat i sitt liv? Jag tvivlar på att du har känt en enda sån person. Och kolla på motsatsen. De som är väldigt uppåt, väldigt glada, väldigt framåt. Vilka resultat får de? Ganska så bra resultat oftast. Och det talar ju för sig själv. Men nog ordat om detta. Vi ska ju gå in på det här. Första grundprincipen som är begär. Mm. Vad menar då Napoleon Hill att begär är? Man kan väl säga att det är en sorts stark övertygelse att vilja ha något eller förvärva något. Jag vet att det försvinner mycket i översättningarna här. Men vad skulle du säga att författaren menar? Ja, jag tycker nog inte att det är det. Det säger egentligen ingenting om det är starkt eller svagt. För det första ska man ha klart för sig, precis som du sa, att det är en översättning av en amerikansk bok. Vilket inte riktigt gör att den svenska översättningen, den görs inte rättvisa helt enkelt. Ordet desire är ju den engelska översättningen. Betyder enligt ordlistan ute på nätet önskemål,
Det betyder begär. Snarare den tredje betyder också, vad är det? Det är förhoppning. Förhoppning, ja. Och ingen av de tre orden är speciellt perfekt för att beskriva ordet desire. Men det som jag tycker ändå kommer närmast är ju begär. Men begär är å andra sidan inte ett ord som du använder i vardagligt tal så ofta idag som förut. Du säger inte jag har begär efter en chokladkaka. Utan säger jag vill ha. Men om vi ändå skulle titta på ordet begär som man använder, så kan man säga att den här principen bygger på att för att du ska nå ett mål så måste du ha ett starkt begär efter att nå det målet. Oavsett om det är att du vill ha en viss mängd pengar eller om du vill nå ett visst mål, materiellt mål eller vad det än är. Och det han tar upp här, det är hur man kan reglera begäret. Det vill säga vilka metoder kan man använda för att öka begäret. Ibland kan du behöva minska det också faktiskt. Men om det är ett mål du vill nå, då vill du öka begäret. Hur gör man då? Och det tar han ju upp i det här kapitlet, hur man går tillväga. Därför att det bästa sättet att nå ett mål, det är att man har ett riktigt starkt begär. Så att det nästan övergår i det som kallas för besatthet. Va? Besatthet, exakt. Han kallar det för magnifik besatthet. Och det jag tror han menar, det är också en dålig översättning av det engelska ordet. Men det han menar är bra besatthet. För besatthet är ju ett ord som klingar lite negativt. Men om du då säger att positiv besatthet. Att du lägger ner väldigt mycket tid, väldigt mycket tankemöda på någonting. Då är det en positiv besatthet. För det kan ju finnas negativ besatthet också. Ja, precis. Och det ordet, engelska ordet är desire. Och ska man då använda istället obsession, som också är besatthet, så är det mer negativt. Det vill säga du tar skada av det. Det blir något sjukligt för dig. Medan desire, det är något som är mer, så att säga, positivt laddat. Mm. Något som du har ett brinnande begär av att, så att säga, förvärva eller erhålla. Mm. Men han tar ju upp mycket det här med personliga anekdoter och historia av olika slag i boken. Och i den här första så tar ni upp den om Edwin Barnes. Mm. Det vill säga han som blev Thomas Edisons affärskompanjon efter ett tag. Men det här är ju ett exempel på det här med den här brinnande begäret. Varför är den här historien så viktig? Vad var det han gjorde? Den är viktig av två anledningar, men först kanske jag ska berätta då vad som hände. Jag var en man, han hade en stark önskan att få bli kompanjon till Edison. Och det är ju inte en liten önskan. På den tiden var han ju otroligt stor. Och den här mannen träffade Edison och hade den önskan, det starka begäret. Men inte bara det, han hade också en bild inom sig att han redan var hans kompanjon. Och det här är två viktiga saker. Det ena är att ska man nå sitt mål så kan en väldigt bra strategi vara att man tänker sig in i tanken att man redan är där. För då blir det mycket lättare. När du tänker att du vill bli kändis. Du ser dig redan som en kändis. Människor uppfattar dig som en kändis för att du själv ser dig på som en kändis. Det vill säga ibland det är som en idrottsman. Han tänker sig att han redan har hoppat högst i världen. Det vill säga att man ser att man redan är där. För ofta finns det psykologiska spärrar i huvudet. Så att när du redan går in i rollen av att du är där så blir det också lättare att komma dit. Men sen också att du har ett starkt begär. Att du verkligen vill. Varje morgon vaknar man upp och känner jag vill verkligen nå det här målet. Och den här mannen, han hade ju inte bara ett starkt begär, han hade ju också han var ju redan där. Och han blev mycket riktigt Edisons kompanjon. Så blev det. Och han lyckades dessutom sälja många av hans uppfinningar land och rike runt och över hela världen. Och det kanske är det som är huvudpunkten i det här kapitlet. Att föreställa sig att man redan är där man vill vara med hjälp av det här brinnande begäret, skulle man kunna säga. Jag skulle nog ändå inte säga att det är huvudpunkten. Det är en utav två saker. Ja, en utav många. Därför att begäret, det är en känsla du har inom dig som att du vill dit. En stark känsla. Den drar dig mot målet. Men när du tänker att du redan är där,
då skapar du någonting annat som är viktigt, och det är tro på att du kan nå dit. Och tro är ju en annan princip. Nu tittar vi på begäret. Tron är väldigt viktig, och varför det är viktigt kommer vi till i nästa avsnitt eller nästa princip. Men det är två olika parametrar som är viktigt för att nå framgång. Precis. Och han pratar ju även i samband med den här anekdoten om Edwin Barnes. Vikten av att bränna sina broar bakom sig. För det var ju någonting som Edwin Barnes gjorde. Men varför är det så viktigt att man så att säga lämnar ut alla reträttvägar? Varför man inte har något att luta sig tillbaka mot? Jag vet inte riktigt om man ska ta det han säger här på blodigt allvar. Men jag tror ändå att det är ganska bra att man ibland inte har för mycket reservplaner. Därför att då lägger man inte riktigt all fokus på den här vägen man har valt. Jag kan tala ur egen erfarenhet. Jag har ju varit en person som många gånger har haft reservplaner. Och det har nog byggt på någon form av... Jag vill ha trygghet. Att jag vill inte känna att det finns en risk för att jag misslyckas. Så har det varit. Men det har också påverkat engagemanget i det man har gett sig in i. I just den här historien så handlar det om någon krigsherre som kommer till någon ö, jag vet inte vad, under Attiken eller vad det var. Och han har med sig en flotta med skepp. Och de ska då överfalla en fiende i en borg. Fienden är de övermäktiga. Och han inser ju här att de kanske är 1-10 eller 1-20. Att det måste till ett otroligt engagemang. Ett starkt begär för att de verkligen ska segra. Så att den här befälhavaren, han bränner upp alla skeppen och säger till soldaterna: jag har bränt upp alla skeppen. Så att nu finns det bara en enda sak. Antingen vinner vi mot den här överlägsna fienden, eller så dör allihopa. För det finns inga skepp som kan ta er hem, utan det är i så fall vi får ta fiendens skepp. Så att det historien vill säga är att ibland är det bra att man bränner sina skepp, eller åtminstone inte har allt för mycket reservvägar. Trygghet, för då satsar man inte hjärnet. Och jag tycker också, jag ser det i vårt samhälle idag, om man ska ta en parallell. Vi har idag ett trygghetssystem, vilket är naturligtvis fantastiskt. Jag menar, det finns sjukvård och sånt, men vi har sociala och andra trygghetssystem. Ibland kan de vara kontraproduktiva. Därför det gör att hade människor vetat att det var på liv och död, så kanske människor hade lagt ner lite mer energi på att verkligen ta sig ur arbetslöshet och fattigdom. Nu tycker jag ju naturligtvis inte att vi kan ha ett samhälle som fungerar som någon form av, som det gjorde på stenåldern. Men om jag ändå lyfter fram det, så reservplaner är inte alltid bra. Ibland är det bra att du satsar allt du har, och du vet att det finns bara en enda väg, och det är framåt. Du kan inte vända, du kan inte gå åt andra hållet. Det här du talar om, att bränna sina broar, det har undertecknat själv gjort. I och med att jag sade upp mig från mitt jobb för 3,5 år sedan. Mm. Och då sa jag till mig själv, nu går jag aldrig tillbaka. Nu är det bara framåt tills jag har ett framgångsrikt och lönsamt företag. Det finns inget annat. Lite samma med idrotten. Jag ger allt nu i några år till. Och ska nå riktigt höga mål. Jag går inte att bli någon sorts motionär och nöjer mig med det. Utan du ger verkligen allt. Mm. Medan tiden nu finns. Mm. Men då går vi vidare. Och författaren, alltså Napoleon Hill, menar att ifall man vill erhålla stora rikedomar eller uppnå väldigt höga stora mål. Stora drömmar, precis, i sitt liv. Så kan man inte bara önska sig eller hänge sig till en förhoppning om att det kommer bli så. Utan man måste vara ganska specifik och ganska exakt med vad man vill ha. Man måste veta vad man vill ha mer exakt. Mm. Och då tar han upp 6 steg i hur man ska kunna förverkliga sina drömmar eller ekonomiska mål. Och vilka är då de här 6 stegen han anser man bör använda sig av? Mm. Först vill jag knyta an till det du pratade om här. Man brukar säga att ett mål som inte är nedskrivet, det är inget riktigt mål. Målet, det är när det är nedskrivet som man har påbörjat förverkligandet av målet.
det når det på något sätt fäster sig här i sinnet. Sen när man tar nästa steg och tar fram en plan, då har man tagit nästa steg. När man sen börjar förverkliga planen, då har man tagit nästa steg. Men om vi tittar på de här sex punkterna, så punkt nummer ett, det är att du måste specificera vad ditt mål är. Du måste beskriva exakt vad ditt mål är, så att det blir tydligt och klart för dig. Så att du fäster fast det på något sätt i ditt sinne. Eller du säger, den här summan pengar ska jag ha. Den här summan. Exakt. Så att det blir tydligt och klart för hjärnan. Det handlar lite om att du skapar en bild. Att du fäster det i sinnet. Den andra delen, det är att du bestämmer vad du ska ge för att få det här. Det handlar om att du får allt du vill ha. Alla tankar du har här som dominerar ditt sinne kommer förr eller senare bli en fysisk verklighet. Du måste bara fokusera och låta det domineras av ditt sinne och verkligen lägga ner energi och ett starkt begär, så kommer det bli en fysisk verklighet. Men då måste du bestämma dig, vad är du beredd att ge? För att enligt Napoleon Hill så handlar det om att ge, får man någonting så måste man ge någonting. Då måste du bestämma, vad är det jag är beredd att ge för att få uppnå det här målet? Det kan vara tid, det kan vara pengar, det kan vara någonting annat. Men det måste vara någonting specifikt. Det tredje steget är att du måste bestämma dig för när du ska uppnå det här målet. Eller när du ska ha fått den här summan. Och det har att göra med att när vi inte är specifika avseende vilken tidpunkt du ska ha nått till en viss punkt, så har vi en tendens att vi tar oss så mycket tid som till den tidpunkten som vi har satt. Det är lite som ni vet, när man pluggar eller man gör någonting. Har man den mängden tid, då klarar man det precis på den mängden tid. Har man den mängden tid, då klarar man samma uppgift på samma tid. Finns det ju naturligtvis alltid en gräns. Men det finns en lag som säger att har man en viss mängd tid, så fyller man den tiden. Så det är jätteviktigt att man specifikt bestämmer sig för en exakt tidpunkt när man ska ha nått sitt mål. Den fjärde punkten är att man ska ta fram en bestämd plan. En tydlig och klar plan för hur man tar sig till målet. Men här är en väldigt, väldigt viktig grej, och det är att planen inte alltid, den är inte alltid sann. Även fast du bestämmer för hur du ska ta dig fram till ditt mål, så kommer du sen efter ett tag kanske upptäcka att nej, det där var inte riktigt verklighetsförankrat. Du upptäcker att du får ändra saker i planen. Då är det oerhört viktigt att du gör det också. Men planens kanske huvudsyfte, det är att du upplever att du ser en väg fram till målet. För då skapas en tro inom dig att du kan nå målet. Och har du tron på att du kan nå målet, och du har ett starkt begär efter att nå målet, så ökar sannolikheten otroligt att du faktiskt når målet. Så det kanske är viktigare att man har en plan, även om det är en dålig plan, och försöker följa den istället för att sitta ner i evighet och försöka få fram en perfekt plan som man ska följa till punkt och prick. Absolut. Det viktigaste är begäret, att du har ett starkt begär efter ditt mål. Men planens syfte är också att du börjar bena ut saker. Du ser vad du har för utmaningar, du löser problem, och du ser vägen fram till målet. Men när du har kört en liten bit, så är det många som misslyckas genom att de uppdaterar inte planen. Det gäller att uppdatera planen efter verkligheten hela tiden. För du skaffar ju erfarenheter där du ser att okej, så här såg verkligheten ut. Nu tar jag in min erfarenhet i min plan, uppdaterar den. Och det kommer du få göra många gånger kanske innan du är i mål. Det femte steget är att man skriver ihop ett klart och koncist uttalande om hur planen ser ut, när du ska ha nått målet, hur målet ser ut, vad du ska ge för att nå målet. Alla de här sakerna som fanns i punkt 1 till 4. Skriver upp dem i ett uttalande, i en text. Inte för lång text, utan en text som du sen i punkt nummer 6 varje morgon, varje kväll läser upp högt för dig själv. Och anledningen till att du gör det är för att du på något sätt ska påminna dig om
och uppdatera dig själv kring det här målet. Alltså du skapar i dina tankar, i ditt sinne, så förstärker du känslan av att vilja nå det här målet, hur planen ser ut, hur målet ser ut, hur du ska ta dig dit och alla de här sakerna. Så att det här kan man säga, den här formen eller de här 6 punkterna utgör, kan man säga, en av de viktigaste sakerna i hela boken. Och de är mycket, mycket genomtänkt. Och det här kan du nyttja i alla olika sammanhang när du har ett mål. Och det är väldigt genomtänkt. Det handlar om autosuggestion. Det handlar om att förstärka dina begär. Det handlar om att du ska tro att du kan nå målet. Och flera andra saker. Jag går inte in på det nu mer än så. Men det här är en mycket, mycket viktig, ska man säga, formel för att kunna lyckas. Skulle man kort och gott kunna säga att ett sånt här meddelande, eller vad ska jag säga, ett sånt där konstaterande man skriver ner, skulle kunna låta något i stil med följande. Säg att man har arbetat som elektriker kanske i 10-11 år, man avser att ha Sveriges eller kanske Nordens största och bästa elektrikerfirma. Skulle ett sånt här konstaterande kunna låta något i stil med: jag, Sven Svensson, avser att innan den 1 juni 2030 har tjänat in 10 miljoner på att ha Nordens största och bästa elektronikfirma där vi ger den bästa servicen till bästa möjliga pris och har nöjda kunder och där alla våra anställda är nöjda med sitt jobb och ger bästa möjliga service som kunden kan få. Till exempel, skulle kunna låta någonting i den stilen, ja, precis. Och vad man då ska ge för det, och man kanske går in lite djupare på planen. Så att det handlar om att den ska fästa så här. Många gånger när vi har en dröm eller när vi får en idé, vi får ett begär efter någonting, då är det starkt just då. Sen går det en vecka eller 2 eller 3 eller en månad eller vad det nu är. Och sen så har det där begäret försvunnit iväg. Hur behåller man ett begär starkt? Hur håller man det levande? Det är det viktiga. Och det får man svar på genom de här 6 punkterna. Precis, därför är det viktigt att skriva ner det också. Och det är det man gör, ja, som punkt nummer 5. Precis. Man betonar ju även vikten av drömmar och att kunna drömma stort, väldigt stort. Och framförallt att det är det brinnande begäret som den här typiska stordrömmaren måste utgå från. Och varför är det så viktigt? Man kan väl säga så här, han säger så här, ibland är det kanske viktigare med en stor dröm än en stor plan. Men för en plan utan en stark begär efter att förverkliga planen kommer med stor sannolikhet kanske inte ens komma i mål. Eller ens komma igång. Så att det här med begäret, viljan, kraften i engagemanget hos en person, det är viktigare än allting annat. Jag vet, jag är ingenjör och jag sökte jobbet på ett företag i Sverige. Och kom in där till chefen då, han som var chef på stället. Jag kunde egentligen inte så mycket om just det jobbet jag sökte. Men jag brann väldigt mycket för att lära mig det där. Och den här chefen märkte det, han sa det att du kan ju inte så mycket, men jag anställer folk ut efter att hur starkt engagemang folk har för att jobba här. Och därför fick jag jobbet. Och jag tyckte det var väldigt bra sagt, därför att det är faktiskt det viktigaste. Att människor har ett starkt engagemang. Jag menar, har du starkt engagemang, då kan du lära dig det mesta. Många människor, de kommer med stora planer och sådana saker. Men det hjälper inte om det inte finns ett starkt begär. Jag minns, på tal om det du pratade om, hur det var själv. När jag på min förra arbetsplats, när jag var på anställningsintervju där för ungefär 8 år sedan. Och då sökte de inte bara efter den som nödvändigtvis kunde mest, som så, utan det var mer att vill han verkligen jobba här och passar han kanske in i vår arbetsstyrka i och med att vara engagerad. Lite mer sånt kollade de på också, vilket var bra, så att det inte bara blev det här allt precis du kan. Jag visste, jag kunde ju tillräckligt för att jobba där, men det var inte det som var det övergripande. Nej, jag skulle säga att många gånger kan det vara så att någon som kan väldigt mycket, han kan också vara väldigt mätt på det. Så att för att man ska vara hungrig, då kanske man ska befinna sig någonstans på utvecklingskurvans
början eller mitt. Men är man i slutet, då kan det vara så att den personen är mätt. Så även om man kan massa saker så märker man att han inte är hungrig längre. Jag kommer ihåg att jag hade en kille i min klass när jag pluggade på KTH på Väg och vatten. Och han hade spelat i landslaget, jag tror det var i Iran eller något sånt land. Jag frågade honom vad skillnaden var mellan när han då var landslagsspelare mot nu när han spelade korpenfotboll. Och då sa han någonting väldigt bra till mig. Han sa, nu när jag är korpenspelare mot när jag var i landslaget, då sprang jag efter varje boll som det var den sista. Och han menar ju då att det var liksom på liv och död. Men nu, ibland springer han, ibland inte. Allting är inte på liv och död, det är en lek. Och det är det som skiljer den som verkligen, när man är på elitnivå, att man kör hjärnet väldigt mycket av tiden. Man vill hela tiden göra sitt bästa. Mm. Och nu när vi börjar närma oss slutet på den här första grundprincipen. Så författaren skriver ju i slutet av det här första kapitlet om sin son som föddes utan öron. Men varför är den här historien så viktig och läsvärd, skulle du säga? Ja, just den historien som jag kan berätta om kort då, den får inte missförstås. Ja. Och det märker jag att många gör tyvärr. Många som läser den här boken, eller en del, de tror att man kan skapa princip vad som helst genom att tänka rätt. Men det är inte så. Han säger det. Det är inom gränserna för naturlagarna och liknande. Det kan du skapa. Och i det här fallet, den här berättelsen kan låta som att det är lite övernaturligt, det han berättar om. Men det är det inte alls det. Han får alltså en son som han redan tidigt bestämmer sig för att han ska kunna höra. Men killen hör ju ingenting. Han har inga öron. Men han har bestämt sig för att sonen ska lära sig att höra. Det innebär att han anpassar hela sitt liv efter att han faktiskt kommer att lära sig att höra. Så han får inte lära sig teckenspråk. Vilket gör att han har ju en stark drivkraft hela tiden att lära sig att höra. Han lär sig säkert läsa på läpparna, jag misstänker det, men i alla fall. Men den där starka begäret och pappans starka uppfattning om att du kommer att lära dig att höra gör att han faktiskt till slut lär sig att höra. Och det börjar faktiskt med, tror jag, att de får hem någon form av grammofonskiva, tror jag. Ja, exakt. Och sonen blir helt förtjust i den där. Och sitter med tänderna emot grammofonskivan. Alltså inte skivan, utan trät. Och lyssnar och lyssnar och lyssnar och lyssnar. Så någonting hör han ju in i huvudet uppenbarligen. Det är väl på något sätt någon resonans som går genom tänderna in i huvudet då. Tyder på att det är ändå någonting. Det finns ju någonting här inne. Så att det är förmodligen inte tomt på hammare och sånt som är här, utan det är bara öronen som är borta. Och vid något tillfälle så upptäcker pappan att när han pratar nära sin sons öron, med huvudet emot så här, mot här vid hörselbenet, så hör sonen när han pratar. Eller han hör i alla fall, han märker att sonen reagerar på det här. Och det är ju naturligtvis att här innanför är ju hörselbenet. Och vi vet ju idag att det finns exempelvis en vad kallas det för, en sån här headset man har på sig. Hörlurar. Som bygger på den principen. Med hörapparat kan man säga. Nej. Utan det här är jag köpte en sån själv. Ja. Inte för att jag är hörselskadad, utan lite häftigt. Man sätter den mot hörselbenet så. Och så hör man genom hörselbenet. Genom att den vibrerar liksom. Jättebra hör man dessutom. Så att den bygger på principen att du får ljudet via hörselbenet. Så att det ena leder till det andra, och det slutar ju med att den här killen faktiskt provar ut en ny hörselapparat. Alla andra han har provat på innan, de har bara varit, det har inte funkat. Men den här fungerar med hjälp av att man får in ljud via hörselbenet. Och det funkar jättebra, och plötsligt hör killen. Och sen då så leder det ena till det andra. Han får komma till ett företag som tillverkar hörselapparater. Och han viger sitt liv åt det här, helt enkelt.
Och det här visar att ingenting kanske inte är sant, men det mesta är inte omöjligt. Om du har ett starkt begär, om du har en stark tro. Och det hade ju den här killen. Så att sensmoralen, eller essensen i det den här berättelsen berättar, är att ge inte upp, ha en tro, ha ett starkt begär, och du kommer att nå ditt mål. Och jag skulle säga att du kommer att nå ditt mål i de flesta fall. Ja, absolut. Och i synnerhet i den här historien, i det här fallet. Och han menar ju det att även ett handikapp, ett ganska gravt handikapp, kan användas som språngbräda till ett större och högre mål. Och det har vi ju sett exempel på genom åren. Många gravt handikappade personer som blivit väldigt framgångsrika. Och inte låtit det ta över, utan för de har alltid haft begäret att jag ska något större med mitt liv. Jag är mer än mitt handikapp. Och man får inte acceptera det som ett hinder, om man nu skulle ha det. Och det var väl också lite det som var, så att säga, en av punkterna med just den här historien. Jag skulle säga så här, att det finns någon som har sagt följande: varje stor konstnär, det börjar med ett sår i själen. Jag tycker det där är vackert. Det vill säga, många gånger ser vi att människor är med om saker som kan skapa trauman och vara jobbigt. Man kan vara mobbad. Man kan ha varit utsatt för jobbiga saker när man har varit ung. Men det har också blivit den starkaste drivkraften att prestera fantastiska saker. Vi ser det här inom många olika områden i samhället. Exempelvis ser vi det inom musikindustrin. Många människor som har haft exempelvis avvikande sexuella läggningar och andra saker, som har skrivit helt fantastiska texter för att de har behövt uttrycka sina känslor som kanske inte har kunnat uttryckas i den tiden de har levt. Stora konstnärer och andra personligheter som kan ha haft handikapp, asociala beteenden, haft svårt med andra människor, men de har sökt sig till någon form av konstnärskap. Det kan vara en konstnär som har målat tavlor. Det kan vara en konstnär som står på scenen och gör fantastiska saker. Det kan vara en vetenskapsman som, jag menar på att lidandet kan också skapa ett enormt begär. Och begäret kan ge människan en drivkraft framåt och skapa helt fantastiska saker. Precis, det handlar ju... Det är du som väljer. Exakt, det handlar ju mycket om vad du gör med lidandet. Blir du ett med det, så är det ju en språngbräda eller ett sluttande plan för att ta ditt liv neråt i helt fel riktning. Det vill säga, det leder ofta till avgrunden, medan som du faktiskt gör något med det, som du säger, använder det för att bearbeta och sen skapa fantastiska saker, så kan det bli något storartat. Men det blir ju vad du gör det till. Mm. Vad du tänker dig till, framför allt. Det är nog, du väljer två vägar där. Ja. Vägar där. Antingen är du ett offer, eller ska du använda dig av ditt trauma till någonting som ger dig drivkraft framåt. Det är du som väljer det själv. Och vi har en offerkultur i det här samhället som gör att istället för att använda det här traumat och omvandla det till en drivkraft framåt i livet, så är det många som gör det till den största och starkaste kraften neråt för dem själva. En boja i livet. Exakt. Och det är det de här programmen syftar till. Att få dig att ta den bättre och ljusare vägen framåt, istället för den destruktiva sluttande plan. Ja, att vi sitter här och pratar om det här, och vi har gjort det nu i flera år faktiskt. Det är inte i första hand för att vi ska framhäva oss själva, utan det är för min egen del i alla fall, och jag är övertygad om att det är samma sak för dig. Jag vill att du som lyssnar på det här faktiskt växer som människa. För det är alldeles för många människor idag som inte växer tillräckligt mycket till den fantastiska potentialen som man skulle kunna växa. Och potentialen som varje människa har inom sig, den är mycket, mycket större än vi kanske förstår. Men då måste vi våga pressa oss själva. Vi måste våga hålla tillbaka rädslorna och våga köra framåt. Och många gör inte det.
Många kastar bort sina liv helt enkelt. Tyvärr så är det så. Och vi hoppas verkligen att ni som kollar och lyssnar på det här inte gör det, utan faktiskt tar till er från det vi har sagt och läser den här boken och försöker att göra det bästa möjliga av era liv. För livet är kort. När man ligger där på dödsbädden så kommer det kännas betydligt bättre att veta att man har gjort allt som står i ens makt än att man gav upp tidigt och inte orkade med längre. Jag säger så här att det är väldigt mycket positivt som jag ser nu ute i samhället och framförallt ute på sociala medier som jag egentligen i grunden kanske inte är så förtjust i. Men det finns människor där ute, alla som Tom McDonalds, Andrew Tate, man kan tycka vad man vill om dem, men det är modiga personer som säger någonting som skiljer sig väsentligt från vad makten säger. Och bara det tycker jag väldigt mycket om. Sen kanske inte jag håller med om allting, men det spelar ingen roll. Det är att behövs sådana människor, för de påverkar våra ungdomar i en riktning som jag tycker är positiv. Man börjar tänka tankar utan att styra så mycket av rädslor. Våga säga fel. Våga göra fel. Det är första vägen till att bli en fantastisk människa. Och inte hela tiden säga det korrekta. Det som är kutymt. Jag tror att det är jätteviktigt. Vi måste skapa ett nytt samhälle och då måste vi också skapa en ny kultur där det är vackert att vara annorlunda. När det är vackert att säga saker som inte är PK. När det är vackert att gå utanför komfortzonen. Att våga vara annorlunda och gå utanför flocken. Och där är det vackert och beundransvärt att vara framgångsrik. Vara bra på något, att ha talang för något. Mm. Något som bör uppmuntras betydligt mer i vårt land. För jag vet att det finns många talanger där ute som slumrar. Tack vare allt det här negativa bakgrundsbruset som de utsätts för varje dag. Genom medier, så genom rädslor, genom fördömanden, genom avundsjuka, genom missunnsamhet. Vi vill ändra på det här och bidra till den där positiva kulturen. I och med de här 13 grundprinciperna som vi går igenom nu. Och i nästa vecka så ska vi gå igenom det här med tro. Varför det är viktigt. Det är den andra av de 13. Och är det någonting du vill säga, Tobbe, innan vi rundar av här? Jag rekommenderar läsaren att köpa den här boken. Den ser ut så här. Den finns på svenska. Tyvärr inte översättningen så bra som man kanske skulle kunna önska. Men den är helt okej. Och du kan väl visa den hur den ser ut på engelska för den som är duktig på det. Det här är originalupplagan, alltså där har man inte ändrat språket i den här versionen. Jaha, från det ursprungliga. Exakt, det står precis som det står skrivet 1937. Oj, häftigt. Och den har guldsidor också. Mm. Och det enda man är rädd för är att man ska slita ut den här i förtid för man bläddrar så mycket i den. Men den är värd sin vikt i guld, kan man verkligen säga. Jag vill ju passa på att säga det att... Det finns en person som heter Bob Proctor, heter han, va? Ja, han har gått bort. Han gick bort i förra året, om jag minns november kan ha varit något sånt där. Kan stämma. Ja, det var ett tag sedan i alla fall. Eller maj kanske. Ja, strunt samma. Men han studerade den här boken i hela sitt liv och blev oerhört framgångsrik. Och han höll på ett helt liv att studera den här boken. Och framförallt, då mycket av studierna handlade om att lära ut det här till andra människor. Och han blev väl någonstans 85 år gammal. Ja. Mm, kan han ha blivit. Och han har mycket filmer ni kan hitta ute på nätet av Bob Proctor. Otroligt intressant. Han var även med i en av personerna som var med i det här projektet The Secret. Utav Rhonda Brown. Ja, Rhonda Byrne tror jag. Rhonda Burns, ja. En fantastisk människa. Ja. En av många. Han studerar den här hela sitt liv. Det är, läs den. Om ni vill ha ett fantastiskt liv eller förändra era liv, läs den här boken. Läs den boken. Och läs den på riktigt. Det handlar om att studera den och ta till sig boken och dess innehåll. Tack ska du ha, Tobbe, och tack till alla ni som har lyssnat och kollat på detta program. På återseende nästa vecka med den andra av de 13 grundprinciperna.